Mr. Loppet, Strukenet, Mr. Big. Vi har då 9 ekipage som har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet i V64:s femte avdelning. Dagens dubbel 1 galopp direkt för 2. Pagliarolo Jet till ledningen. $5 access. Där bakom följer nummer 4 Bergshults Leffe på innerspår utifrån 7 Wink Spot. Som finns först i andra spår fortsätter framåt. Diskvalificerad nummer 2 Pagliarolo Jet Peter Ingves. Ledarskift ur den första kurvan. Nu leder 7 Wink Spot. Följd av $5 access. Först i andra spår. Finns då nummer 8 Kom Åstad 500 meter på 10,5. I tredje invändigt 4 Bergshults Leffe fram i andra utvändigt. Nummer 3 Daryl Boko tredje utvändigt för favoriten 10 State of Liberty. Ledarskift igen när vi har mindre än 1400 meter kvar till mål. Så leder nu nummer 8 Kom Åstad. Snabbt framåt utvändigt ledaren 3 Daryl Boko. Galoppar varit för favoriten 10 State of Liberty i kön. Det är fullkörning i det här loppet. Nu tar Veijo Heiskanen över med 3 Daryl Boko som varvar på 12,3. Följd av nummer 8 Kom Åstad. Sedan på innerspår 7 Wink Spot. Först i andra spår en bit ner 4 Bergshults Leffe. Fjärde invändigt för $5 access. Ut i andra utvändigt 6 Discovery Håleryd. Bakifrån jagar 9 Tennis och även nummer 10 State of Liberty som försöker att komma tillbaka in i matchen. Samtidigt som ledande 3 Daryl Boko går ut på den sista bortre långsidan ett par längder före 8 Kom Åstad. Tredje invändigt 7 Wink Spot. Först i andra spår 4 Bergshults Leffe. Andra utvändigt 6 Discovery Håleryd. Vi passerar 1500 meter på 12,7. Med nummer 3 Daryl Boko i ett par längders ledning när vi strax går in i slutsvängen. Där bakom följer 8 Kom Åstad. 4 Bergshults Leffe i andra spår. Sedan 6 Discovery Håleryd. På innerspår sedan 7 Wink Spot. Men det är klar ledning mitt i slutsvängen för Veijo Heiskanen och 3 Daryl Boko. Som nu har mindre än 300 meter kvar till mål. Nummer 3, Daryl Boko kommer in för upplopp i klar ledning följd av 8 Kom Åstad. Där utvändigt också 4 Bergshults Leffe långt ut $5 access. Men ingen kommer att röra Veijo Heiskanen som defilerar hem dubbens första avdelning. Daryl Boko vinner. Resultat, lopp 10 V64-5, dagens dubbel 1 V3-2, APS bygg- och konsultloppet. Här segrade nummer 3, Daryl Boko och Veijo Heiskanen. 2 blev $5 access, André Eklund. 3 blev nummer 7, Wink Spot, Flemming Jensen. Ordningsföljd 3-5-7. Segrande Daryl Boko är uppfödd av Boko Stables Holland BV Nederländerna, ägd av Denko HB och Veijo Heiskanen, tränad av Katarina Denberger, körd av Veijo Heiskanen. Hälsa kretsen kring Daryl Boko, hjärtligt välkomna fram för prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda.
FBS Bygg och Konsult står och spånar in sitt täcke. Hur har kvällen varit, Bobby? Ja, helt underbar. Har gått på spelet? Vi missat ett lopp. Men i övrigt är ni med? Ja, det är självklart. Hade du spelat på den här? Jajamensan. Vad gör APS Bygg och Konsult? Jag är nog kund till dem. Vad jag köper av dem då? Ventilation. Varför är de bäst för då? Underbara grabbar, de vet vad de gör. Vad gött. Ja, det är underbart. Nu kommer Vejo. Och det delar ut pris till Vejo Heiskanen som äger. Det lägger ihop med Denko. Daryl Boko som springer 1.12,6 i årsdebuten och rekordsänker med en sekund. Vad var det här för något? Ja, hästen är duktig. Alltid varit det här. Han är i form att han springer på. Hade du koll på hur fort det gick? Ja, det hörde jag. Han blev lite pigg när jag körde till. Han blev lite pigg där i mellanvarvet. Men när han är i form då orkar han springa. Hålla farten bra. Hur kändes det sista biten? Ja, det är klart han var lite trött och jag blev ensam. Men om han har ryckt tussarna och kommit närmare, jag tror det har kunnat öka lite grann. Så du ryckte inte dem? Förlåt? Du ryckte inte tussarna? Nej, det gjorde jag inte. Han sprang 1.12,6 nu. Gick nytt rekord. Han är 5 år gammal. Vad kan man begära av honom i år? Ja, och det hoppas jag att han dyker V75. Nu kanske prövar vi bronsdivisionen. Grattis. Tack. Daryl Boko vinner V64-5, APS Bygg och Konsultloppet. Det är Katarina Lemberg som tränar hästen, Jennifer Nilsson sköter och Denko Åby Vejo Heiskanen äger. Här kommer nu segreppering lopp 10 V64-5, dagens dubbel 1 och V3-2. APS Bygg och Konsult loppet nummer 3. Daryl Boko tränad av Katarina Denberger körd av Vejo Heiskanen.